Många går och drömmer, önskar sig något visst. Några kanske får det som de vill till sist. Ni ska få höra om en liten grabb, jag vet. Han ville helst av allt ha en trumpet. När han fyllde 8 fick han sitt paket. Och där låg hans fina, blänkande trumpet. Han blåste hela dagen tills han blev trött och varm. Och somnade med trumpeten på sin arm. Då drömde han att han marscherade så stolt i kungens vaktparad. Och fanor fladdrade i solens sken. Och folket stod i rak och rak. Då drömde han att han marscherade, gick främst i kungens vaktparad. Till man fick han göra lumpen, kriga för sitt land.